Vingren! Vi har understödsen mot korsningen av resten av plutonen uppe på berget. Vi drar åt ur samma väg vi kom. Vad duktig du är. Vad ska du bra för? Yeah.
Kommer de med pansarvagn? Det är lugnt. Shit.
Björn åker efter bara. Tänk om de skulle börja backa. Björn flakar och blir bara skrot. Där är... Ja, han kör av.